Tio förlorade hemmapremiären mot Järsken med 0-1 till slut. Och Tias tränare Jon Holmberg, vad är dina tankar efter matchen? Att det självklart är surt att vi förlorar och att vi förlorar på en straff. Tycker vi står upp bra, vi kämpar oss lite. Vi har många justeringar, eller vi får göra om ganska mycket och vi blir om ganska mycket i laget. Det har varit väldigt mycket sjukdomar och idag har vi Valmir, Johannes, Felix, vi har Max, vi har Mikael, vi har Demersjö borta. Och det är klart att alla lag drabbas ju ganska hårt om man har så många spelare borta. Och därför tycker jag det är fantastiskt bra insats av de gubbarna som står på plan idag. De gör en bra match, men det är lite surt att vi förlorar såklart. Ni pratade innan om att vilka som är spelare så kommer ni ge Järsken en kamp, och det gjorde ni ändå? Ja, det tycker jag. Och det är just det jag vill ändå framhålla någonstans. Även om det är surt att man förlorar, vi vill vinna fotbollsmatcher. Men som sagt var, att, precis som du säger, att vi ger dem en ordentlig kamp, verkligen. Det var ju nära ändå med Simon Brages ribbträffar, att det kunde bli något annat. Absolut. Och det är klart att mål där så får man lite mer energi och så. Vi får försvara oss ganska mycket på deras andra bollar framförallt. De slår mycket långa bollar och sen går på andra bollar. Och vi får springa väldigt mycket för att ta tag i de andra bollarna. Hade vi fått ett mål där, då hade man kanske orkat ännu mer, förmodligen.